Nej, det är det inte alls. Det är... Bjärsmyr byter. Vinkar de direkt. Bjärsmyr är liggande, ja. Jag är rätt ute där. Det är medicinsk duo som kommer in från IFK sida i alla fall. Ja, Salomonsson springer ut direkt och visar att det ska vara byte. Och möjligtvis ett lår som har gått sönder. Nej, men usch. Extra tid för respektive. Det där är Jörgen Lennartsson och hans IFK. Men även Hareide och Malmö använder tid för taktiska dispositioner. Nu får vi se. Han har ont redan där. Ja, han haltar rejält. Ja. Ja. Mattias Bjärsmyr, lagkaptenen. Och ni ser själva den kraftiga linningen runt vänster lår. Ja, det tyder, hela vänsterbenet ser det ut, ja, det tyder på en bristning. Där har vi koll där. På. Är det mot Djurgic i den här närkampen alltså? Ja, där hugger det till i den situationen. Ja, det är inte bra för IFK Göteborg. Det är inte bra för honom själv. Det ser ut som att det är en ganska kraftig variant. Så det brukar ta rätt länge att bli frisk ifrån också. Så det blir ett avbräck för IFK Göteborg här. Och vinden går över från Bjärsmyr till Gustav Svensson. Och Mattias Bjärsmyr får alltså hjälp nu att lämna spelplanen. Det lär väl Hjalmar Jonsson komma in, misstänker jag, som har spelat en hel del. Så är det. Halva uppvärmningen sjöng blåvita klacken Hjalmar Jonssons namn för övrigt. Så han identifierar första inhoppet den här säsongen. Det blir 8:e matchen för Hjalmar Jonsson, 35-årig islänningen, 14:e säsongen i IFK Göteborg. Men Bjärsmyr, hur pass allvarlig är den där skadan? Han tvingas alltså lämna redan i den 22:a minuten.